Hallå, alla där ute. Lars Karlsson här igen. Jo, som ni vet så är jag då en föreläsare, illustratör och konstnär. Men när jag var riktigt ung så skrev jag ganska mycket olika saker. Jag skrev filmmanus, jag skrev poesi och jag skrev då en novell. Det var så att jag gick på en skrivarkurs i Örebro där vi fick uppgift då att på den här fredagen då sa den här läraren som var författare att nu ska ni under helgen skriva en novell. Den får handla om precis vad som helst, men det måste vara just novell. Och sen skulle vi redovisa det på måndag när vi kom. Och då var det så här att jag var otroligt kär i en klasskompis som inte var besvarat, dessvärre. Men när jag läste upp den och tittade på henne, och jag vet inte om hon förstod. Men den heter i alla fall Porträtt Leona. Och är en kärleksnovell. Där satt jag ensam i en kupé med endast en kulspetspenna och ett utslitet anteckningsblock i handen. Jag försökte få inspiration ifrån landskapen där ute, men fönstret var täckt med frost av den kalla vinterkylan. Inte ens en mus skulle kunna se ut genom den frostiga rutan. Den enda inspirationskälla jag hade var de utslitna väggarna i kupén som färgen hade lossnat från. Jag försökte urskilja vilken som var grundfärgen, men hur jag än kisade med ögonen så gick det inte. Jag fick ingen inspiration. Min fantasi var tom, som ett mörkt hål med ingen botten i. Jag hade fått upp två ynkna meningar ur min kommande dikt som inte ens fått något namn. Plötsligt öppnas dörren in till kupén. Instiger en elegant dam med svarta högklackade skor och en fransk modekappa som jag blev mycket fascinerad av. Hon tittar till på mig med en blygsam men bedårande blick. En sån blick som får alla mäns hjärtan att mjukna. Hon böjer sig över mig för att lägga sina väskor på hyllan. Jag reste mig upp för att hjälpa den förtjusande damen. Så kände jag doften av hennes vilda parfym som gjorde mig till vansinne. Hon bar en huvudbonad som jag aldrig någonsin skådat förut. Det var så annorlunda. Så perfekt. En sak var lite märkligt med kvinnan. Hon hade en svart lång sjal som dölde en bit av ansiktet. Från munnen ner till halsen. Jag kunde inte förstå varför. För hennes ögon var det de vackraste jag någonsin sett. Vad döljde hon? Vad? Vad hon än döljer under ansiktet så måste jag se det. Jag måste. Hon var vacker, hon var en skönhet, hon var kvinna. Det var de få orden som jag hade skrivit ner i anteckningsblocket som jag hoppades på skulle bli en kärleksdikt. Min inspirationskälla var nu kvinnan som satt framför mig, hon med de vackra ögonen. Dörren till kupén öppnas hastigt. In kommer en svettig panikslagen man med en pistol i handen. Jag och kvinnan tittar på den främmande mannen med en nervös men ändå förvånad blick. Han rusar framåt kvinnan, rycker tag i henne från sätet, sätter pistolen mot hennes huvud och den andra armen
trycker han hårt mot hennes strupe. Hit med pengarna, annars är du ute med henne. Ta det lugnt, du ska få pengar. Men låt henne vara, sa jag med darrig röst. Svettdropparna rann sakta ner från pannan och mitt hjärta slog hårdare och hårdare. Han kunde ju mörda henne när som helst. En fingerrörelse på avtryckaren räckte, så skulle den vackra kvinnan vara borta för evigt. Jag måste rädda henne, tänkte jag. Men hur? Jag tittade fundersamt mig omkring i kupén och letade efter något genialt jag kunde göra. Och plötsligt fick jag syn på nödbromsen. Man kanske skulle... Jag drog i den det hårdaste jag kunde och tåget stannade ganska fort med ett irriterande och intensivt ljud som lät som man drog en slö kniv mot en fönsterruta, sakta men hårt. Mannen for framåt, tappade pistolen handlöst i golvet och for in i kupédörren. Kvinnan, hon slog huvudet i bordet och sjönk sakta ner till golvet. Därefter svimmade hon av. Jag däremot klarade mig helskinnad eftersom jag med stadigt, nästan besatt grepp höll om nödbromsen. Sakta började rinna blod från hennes panna som riktigt sökte sig ner under sjalen. Jag gick fram till henne och försiktigt lyfte upp hennes huvud som jag la i mitt knä. Jag tittade på henne med en kärleksfull blick och smilade lite. Jag visste att nu hade jag tillfället att se hennes ansikte som hon dolde så väl. Jag kände en gnutta nervositet inför vad som väntade mig. Hon är säkert vacker, tänkte jag. Hon måste vara det. Sakta drog jag av hennes mystiska svarta långa sjal som jag hade väntat länge på att få ta. Jag svalde hastigt en gång. Min blick fastnade på hennes ansikte. Jag bara tittade på henne med sorg i mina ögon. För jag fick se det hemskaste som finns. En vacker kvinna med ett brännskadat ansikte. Det kom en tår som rann ner på kinden. Jag blev ledsen. Varför ska en sån här vacker kvinna få lida så mycket? Varför? Jag höll om henne hårt och tårarna forsade. Jag ska aldrig släppa dig, min sköna. Aldrig! Kvinnan hade hamnat på sjukhus med en allvarlig hjärnskakning. Jag bestämde mig för att besöka henne. Så jag tog en taxi till sjukhuset. Och under hela resan tjattrade chauffören om sjukhus, sjukdomar och om hur sjukhusen var förr. Jag brydde mig inte om honom. Jag tänkte bara på den vackra kvinnan. Hon satt fast inne i huvudet på mig. Som en tapet som var omöjlig att få bort. Jag var djupt förälskad i henne. Jag älskade henne så mycket att det gjorde ont. Taxichauffören stannade vid ingången i sjukhuset på ett proffsigt sätt. Det blir 85 kronor, sa han bestämt. Sjukhuset hade blivit större än vad det var förr, tyckte jag. Märkligt. Jag rotade blomboken och fick fram en utsliten hundralapp som jag gav honom. Behåll växeln, sa jag muntert. Han tittade på mig med en förundrad blick och vände på sedeln upprepade gånger. Jag gick ut ur taxin och tittade upp mot sjukhusets byggnad som de höll på att reparera. Det skulle visst förnyas. Kvinnan kom tillbaka igen i huvudet. Jag kunde inte släppa henne. Hon måste lida mycket, tänkte jag. Jag tog mig mod till att gå in till sjukhuset. Jag kände en gnutta av olust som inte ville försvinna. Jag gick mot tavlan vid hissarna och letade efter våningen hon låg på. Jag kunde inte hitta den. Så jag frågade en sköterska som kom gående. Kan du säga mig var medicinavdelningen ligger? Ja då, på tredje våningen, sa hon ensamt. Tack, sa jag, en mjuk stämma i kringhissen. Var är sal 5 någonstans, sa jag till mig själv. Jag är på rätt våning, på medicin. I handen höll jag en bukett blommor som av svett gled ner på fingertopparna och ramlade ner på golvet prasslandes.
Jag böjde mig ner och tog upp dem på ett varsamt sätt. Folk tittade underligt på mig. Så var mycket pinsamt. Jag gick längs korridoren, tittade nyfiket in i salarna. Jag passerade sal 4. Där, sal 5. Där låg kvinnan och såg mycket ensam ut. Hon hade blicken riktad rätt upp i taket. Hennes panna var belagd med bandage och hon såg mycket bekymrad ut. Jag andades ut och gick med bestämda steg fram till nattduksbordet. Där låg blommorna. Hon hade vänt på sig hast och hade riktat nacken emot mig. Hon avskydde sitt ansikte. Det hade jag insett, men det gjorde inte jag. Jag la min högra hand på hennes vänstra axel och pratade tyst i hennes öra. Jag vet hur du ser ut, men jag älskar dig ändå så mycket att det gör ont. Hon vände på sig sakta i sängen med täcket över munnen och tittade på mig kärleksfullt. Där såg du mitt ansikte, sa hon förvånat. I kupén, du hade slagit huvudet i bordet och svimmat av. Jag svarade hastigt till honom. Jaha, sa hon nyfiket. Jo, dina ögon var så vackra, jag var tvungen att se ditt ansikte. Så jag tog av din karl och fick se ett monster, skrek hon till hatiskt. Nej, jag fick se en kvinna som var mycket vacker och snäll innerst inne. Hennes ögon fylldes med tårar som rann ner på hennes kind och klingade till. Du är en fin människa, du, sa hon ledsamt. Jag höll hårt om hennes hand och tittade på hennes kärleksfullt. Carl Troteus, sa jag bestämt och räckte fram handen. Leona Bonnet, fick hon fram ett tröttsamt grät. Leona? Vilket vackert namn. Hon lyfte försiktigt bort täcket från munnen och tittade på mig lite pinsamt. Jag sa, du är mycket vacker, Lone. Tycker du verkligen det? Sa hon med tårar i halsen. Ja, det tycker jag. Jag förde mina fingrar genom hennes mjuka lena hår som var så levande. Lutade mig framåt mot henne, tittade intensivt i hennes ögon. Som var väldigt tilltalande. Jag förde mina läppar mot hennes och kände en fuktighet som gjorde mig mycket upphetsad. Sen kysste jag henne på ett lugnt och mjukt sätt och slöt igen mina ögon av njutning. Vi var så galna i varandra att vi visste inte riktigt vad vi skulle göra för att tillfredsställa oss. Jag förde min hand på hennes lår och smekte henne. Det som njöt av ävlöst. Carl, jag älskar dig, uttryckte hon som en självfull stämma. Jag älskar dig med, Leona, väldigt mycket. Patienterna i salen tittade på oss med tårar i ögonen. En av dem hörde jag säga, vad vackert det är med ungdomskärlek. Ja, den ungdomen hörde jag annan säga. Det kom en tår som rann ner på kinden på honom och han såg mycket rörd ut. Med rörande blick tittade i hennes ögon som jag beundrade högerligen. Därefter kramade jag om henne hårt och tänkte inte släppa taget. Det kändes som hon var en del av mig nu. Leona, jag kommer aldrig att släppa dig. Aldrig någonsin. Min dikt blev skriven och det blev en kärleksdikt som så poetiskt jag kallade för Porträtt Leona. Det var den. Tack ska du ha. Hej då.